får vi presentera Air Patroller. Air Patroller kan omvandlas från en helikopter till ett jetplan med fungerande ljus och ljud. Men det är i knipa. Med sin nya flygutrustning kan Paw Patrol-teamet flyga till räddning. Vi räddar henne! Hurra! Perfekt landning. Robopop ingår i Air Patroller från Spin Master. I Paw Patroller kan Paw Patrol-teamet sitta. Den kan förvandlas till två våningar och ha en riktigt fungerande hiss. Med Paw Patroller medföljer Ryder och hans fyrhjuling, flera fordon och figurer.